kvar till Evas keramik. Kan vara bra om man är arg. Jävla idiot! Cylindern är grunden för nästan alla former. Jag börjar dra ut leran, då börjar jag nerifrån. Trycker sakta, sakta, lite hårdare inifrån än utifrån. Som jag blandade igår. För att det får inte finnas några klumpar i den när man ska spruta på. Bilen jag använder är från min gamla tid som getbonde. Det är en gammal mjölksil. Sen är det en glasyr. Så. Så. Här tillverkar jag stora och små skålar och fat, tekanner, tillbringare, krukor, mjölk- och gräddsnipor, äggkoppar, spillkummar, te- och kaffemuggar, tallrikar, ljusstakar, askkoppar och lite till. Jag kan också göra saker på beställning.